det är lite kul för ni är syskon liksom. Ja, det syns. Ja, du menar på näsan kanske? Ja, på näsan. Ja, på näsan. Ja. Just det. Du vill inte ha så jätteliten, så här, vi gjorde någon bild och vi kan kolla på den. Vi tar ju bort knölen såklart, minskar näsan lite. Och sen så det här med att den går lite ner skulle vi minska, men det skulle absolut inte vara för mycket då, va? Nej, exakt. Ska se. Hade du din bild? Nej, du hade inte bilden med dig. Jo, jag hade också bilden med mig. Ska vi se? Ja, vi kan kolla på den. Jag tyckte det var coolt att du hade... Vet du vad, tog jag din bild? Du snodde den. Jag snodde din bild. Ja, det var absolut inte den. Jag ska inte. Jag gjorde, för du ser att jag gjorde liksom ett litet streck där, att ja. Det fortfarande skulle vara att främre delen på näsan. Jag tror det ska inte vara för högt upp så att säga. Nej. Vänta, var det? För jag tror jag skulle köra den under lite okay, mer. Okej. Ja, jag tror egentligen att du blir mer nöjd med den. Ja, för det är familjen och släkten tyckte inte jag skulle köra den. Okej. Så det är fortfarande så att främre på näsöppningen är inte högre än andra, för det är många som är rädda för att det ska inte göra det. Nej, fall inte på en man ska inte göra det. Nej, så det är lite mindre typ och rakt där. Bra. Ja, kan jag.